är The Flow! Och vi dansar i Nacka på Nacka Dans och Teater och vi dansar lite hiphop, ja lite allt möjligt. Vi har dansat tillsammans i ungefär 4 år. Vår ambition är att resa tillsammans och utvecklas som dansare. Ja, det har varit, danskursen har varit en jättehäftig upplevelse och jag får träffa så många coola människor. Ni som funderar på att vara med i danskursen nästa år, sök! Det är så kul! Och vilken upplevelse! Kör hårt! Kör hårt!